När var framtiden som bäst? Går det att säga det? Ja, i vårt liv i alla fall som bäst på fredag eftermiddag klockan 3. All right. Från Lyckoforskningen. Ja. Varför är det då? Och inte på lördagen till exempel. Ja, det har man funderat lite grann kring. Men det är just det att liksom arbetsveckan, man har klarat av en vecka till. Man ser fram emot helgen. Helgen har ännu inte varit. Helgen är maximalt lång faktiskt på fredag klockan 3. Mm. Och man kan ännu inte ha misslyckats med helgen heller. Så man kan bara ha en positiv framtidssyn. Så den korta framtidssynen verkar vara positiv. Men i längre tidssjok då? När var vi som mest optimistiska? Alltså vi har inte någon bra tidsserier på det här. Det går lite fram och tillbaka faktiskt. Myndigheten för MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, de har en lite längre serie, men den går bara tillbaka till 80-talet. Och där ser vi att idag är vi i och för sig mest pessimistiska om framtiden, om vi tar andelen som tror att liksom Sverige eller livet eller världen ser lite eller mycket sämre ut om 5 år respektive ser bättre ut om 5 år. Då har vi som störst negativ summa av det här just nu. Men vi har tangerat det här tidigt. Förut. 2004 gjorde vi samma sak. På 90-talet hade vi några sådana saker. Så det är inte så att man ser ingen tydlig trend på att det blir sämre, utan det går lite upp och ner. Men kanske jämförelse med, för att det är väl faktiskt bättre än någonsin nu? Nu har vi ju aldrig haft det bättre än förr. Så det är ju liksom så här väldigt, väldigt bra just nu. Vi blir friskare, lever längre, är rikare, har mer saker och prylar. Men ändå är vi inte optimister? Alltså egentligen verkar det som, dels så verkar det vara som att kopplingen mellan BNP till exempel, tillgångar och inkomster och lycka, den finns, men bara ganska, vid ganska låga nivåer av välfärd. Så när vi får rena varmt och kallt vatten, det förstår man ju också att det är en fantastiskt bra sak. Mm. Då blir vi mycket lyckligare och får bättre. Så. Men, ett par trappsteg upp så... Ja, så marginalnyttan av pengar verkar inte spela så stor roll. Nej. Å andra sidan så tycker vi inte om när vi inte har tillväxt heller. Nej. Så då, vi vill nog ha lite bättre varje för att det ska vara konstant. Du pratade om tidigare här idag om det här med att vi förtränger dålig historia, men övervärderar dåliga nyheter. Ja, för jag tycker det är intressant att vi å ena sidan aldrig haft det så bra som idag och å ena sidan då att vi då ser framtiden som väldigt dyster trots att det liksom hela tiden faktiskt har blivit bättre, även om det finns utmaningar i samhället självklart. Så, men på något sorts genomsnitt. Samtidigt så, och då kan man tänka sig, var det bättre förr? Och ibland när man frågar befolkningen då säger de, ja, 60-70-talet tycker man det var en liksom fin tid. Guldår. Ja, det var guldår. Va? Men går vi tillbaka till 60-70-talet och kollar, vad sa man om framtiden då? Ja, det var det ju pest och det var liksom så förintelse och det var liksom världsvält och allting skulle gå åt helvete. Så att man hade väldigt dystopiska framtidsbilder. Och då, av en slump, så hittade jag ett par olika psykologiska artiklar som handlar om hur vi processar nyheter. Och det visar sig att vi processar dåliga nyheter idag mycket mer intensivt. Vi har bättre minne för dåliga nyheter. Om vi frågar dig, så vad stod i tidningen förra veckan till exempel, och så var det hälften goda och hälften dåliga, så kommer du komma ihåg de dåliga. Mm. Och från ett evolutionärt perspektiv verkar det jättefiffigt att komma ihåg var farorna finns. Lejonen ligger på lur. Ja. Och de som inte gjorde det, de har blivit uppätna nu. Så det är liksom, det är bara vi kvar. Ja, precis. Mm. Så nutiden så tycker vi att det är lite sämre än vad det är, eller kanske till och med mycket sämre. Och media vill ju sälja liksom, tidningar och klickar och gudet och likes och sådana saker. Så att det är klart att de fokuserar då på sådana saker som vi verkar spela större roll för. Mm. Så att nutiden kommer att ha en bias till att vara beskriven mycket sämre än vad den faktiskt är. Mm. Och i dagsläget med internet och sådana saker så får du ju liksom reda på alla liksom bestialiska mord på hela planeten samtidigt. Och så tror du att det här händer liksom nästgårds. Och att det inte hände förut. Nej, att det inte hände förut, va? För när vi tittar tillbaka å andra sidan, när vi tänker oss tillbaka, då ser vi också en liten himmelsblå version av det. Vi glömmer bort problemen, eländet i liksom historien. Och så kommer vi bara ihåg de sakerna som var riktigt bra, trevliga och roliga. Mm. Så det här innebär ju att vår hjärna är gjord sån, verkar det som. Att vi har en bias som liksom höjer upp historien, men ser nuet som väldigt dåligt. Och det innebär ju att vi har en vi tenderar att fastna i högre grad i att det var bättre förr. Va? Mm.
Avslutningsvis, du har ett förflutet inom regeringskansliet och du pekade på vad egentligen staten har haft och kan ha för roll i utvecklingen som jag tyckte var intressant. Kan du inte utveckla det? Alltså, vi börjar förstå hur man gör reformer egentligen. Hur gör vi för att påverka om man verkligen vill? Och då visar det sig att ytterst sällan så använder vi de verktygen som faktiskt spelar roll. Mm-hmm. Skolan är ju ett typiskt exempel. Vi har gjort massor med reformer, men andelen skoldropouts var i början på 70-talet 10% och förra året var det 14% som inte klarade grundskolan. Mm-hmm. Och klart, det här är ju en viktig, skulle jag säga i alla fall, liksom, kvalitetsvariabel. Men vi har inte liksom lyckats ordna det där. Nej. Har vi gjort reformer för skolan? Ja då. Vi har bytt betygssystem varannan vecka, vi har större mindre klasser, vi har friskolor, vi har förstatligat, kommunaliserat och gud vet vad. Mm. Men har det spelat någon roll? Ingen som helst. Va? Vad borde vi ha gjort då? Om det är skolan så vet vi faktiskt en lång rad olika saker som verkar spela roll. Och då vet vi att alla saker som den politiska debatten egentligen håller på med spelar väldigt liten roll. Det vill säga lärarlägg, klassstorlek, pengar per elev och sådana saker har nästan ett negativt impact. Särskilt om du mäter någon sorts effektivitet. Men däremot så finns det en uppsättning saker som spelar roll. Och det är till exempel då att ha lärarledda, att verkligen handleda dig som individ när du behöver. Att använda digitala hjälpmedel så att du får uppgifter hela tiden på just din nivå och du får ögonblicklig feedback. Att ha en kultur av krav, att vi kräver av det att du faktiskt ska göra någonting och att du har en snar återkoppling, att du verkligen tar tag i saker och ting som går snett direkt så att säga och inte väntar tills oj, 10% ramlade utanför våra liksom, system. Då är det för sent. Va? Och egentligen så är det också tidiga insatser och med tidiga insatser är redan i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 års åldern. Så, men det här spelar väldigt stor roll för att till exempel förklara, i USA förklarar man hälften av skillnaden mellan afroamerikaner och traditionella amerikaner med skolresultaten i åttan. Så hälften beror på skolmisslyckanden egentligen och hälften då av liksom kombination av massa saker. Men det här är ju inga statshemligheter det du säger nu, även om det var bra pedagogiskt beskrivet. Vad är det egentligen för mekanismer som gör att debatten handlar om saker som inte spelar någon roll istället för det som spelar roll? Det är för att även politiker är människor, de absolut flesta av dem. Och det innebär att vi människor är extremt faktaresistenta, vi har status quo bias, vi tycker om att göra som igår. Vi tycker egentligen att förändring inte är jättekul, utan vi gör som vi brukar göra. Mm-hmm. Och det där gäller ju förstås för ett regeringskansli, men också för politiker. Va? Ja. Så när en nytillträtt statsråd frågar sin organisation och regeringskansli, vad ska vi göra? Då kommer de säga så här, vi kan väl göra en generell utbildningsinsats. Ja, det har vi gjort förut. Mm. Det har vi ju gjort. Och, och då kan vi berätta för att det kommer ge liten eller ingen påverkan. Det är vi rätt säkra på. Men det kan göra som en bonus eller av något annat skäl. Ja. Men inte för att det ska påverka kvalitet. Så att egentligen det du säger är att business as usual är ett väldigt dåligt framtidsrecept? Det har ju visat sig vara ganska bra eftersom det hela tiden blir bättre också. Så det är ju det att det är svårt med snabba förändringar och förbättringar. Tids nog kommer de nog. Och, jag tänker mig att när folk håller på med sina käpphästar och gör lite saker, fantasibaserad policyutveckling sådär, så kommer det liksom brusa lite åt det hållet i ena regeringen och brusa lite åt andra hållet i det tredje regeringen. Men det enda som kan vara gemensamt det är de rationella sakerna. Därför blir samhället i genomsnitt långsamt bättre. Mm-hmm. För det blir trots allt, det blir trots allt bättre. Ja. Men den politiska impact, den kan spela roll i vissa enstaka fall där lagstiftning kan spela roll och så vidare. Men i väldigt många av saker, de som vi pratar om, vård, skola, omsorg till exempel, spelar lagstiftning liten eller ingen roll. Mm. Eller policy, eller privat offentligt, eller omorganisationer, eller färre regioner till exempel. Helt ointressant fråga sett från ett liksom, produktionskvalitetsperspektiv i sjukvård till exempel. Sista frågan, Anders. Du som vice vd på Institutet för framtidsstudier, är du själv en framtidsoptimist? Eller? Ja, jag är ju väldigt optimistisk, men det är ju mer ett personlighetsdrag. Det är inte datan som gör att du är optimist? Utan... Jo, datan pekar definitivt. Alltså, all evidens pekar på att det kommer att bli lite bättre nästa år än vad det var i år. Och även jag, mitt personlighetsdrag, pekar på också att det kommer bli mycket bättre nästa år än vad det var i år. Bra, tack. Tack.